Den är där, Hugge. Kom tillbaka sekunder så här. Han har 20 HP, han har 20 HP. Får jag sätta ladd in? Nice, Basse. Jag gjorde 11. Nice try i alla fall. Hur länge man får vara med så är det... Men bara här från sker. Oj, förlåt. Topplet för mig. Men det blir konstant ljud. Nej. Min mikrofon ligger i en sekund. Vad är det som sker? Försöker överleva min som pratar i mun på varandra om den jävla skor. Och så kommer den jävla vattenfall och hela köret. Min mikrofon har varit mutad i 2 minuter. Att till och prata med sig själv. Kan du fan döda allihopa? Jag vill. Jag träffar på vänster. Ja, höger. Jag taggar nu. Ja. Bra träffat. Ja, träffat. Vad är det jävla stil i morgonen att lägga allt? Husamos joined your channel. Ja, det kommer ännu mer folk och snart. Hur ses? Hotell, vet du. Ja, det är jag lättare att vara på något nytt. Jag har någonting i game. Du står ju bara AFK i B-husen då. Men jag har inte lyssnat. Ja, jag springer ut där nu. Hörs. Nej, Jimmy. Det är för sent. Jag dog. Hejdå. Jag är uppe i connector. Det går bra, jag dog. Erky. In! Dräpp! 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 Dräpp han! Rätt han! Vi måste ta han laddar om. Han... Oh. Oj, nej. Har ni ladder room? Nej. Oh, hello there! Var fan kom han ifrån? Jag får kolla på de här, snälla samtidigt. Jag har träffat två. De kommer ingenstans. Nej, de kommer ingenstans. I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son. Door stuck. Door stuck. Please. Men vad fan? Mig? Bakom till mig? Shit. Det var ju du som var framför mig. Ja, vadå? Det var ju Jimmy som blockade. Du är helt jävla CP, eller? Ja, men det... Det var innan någonsin. Alla. Du tar väl av dem här där. Connector av er, connector av er, stairs, stairs, connector, ner på stairs, upp på stairs. Voldemort dök upp och körde krus ju, på samma. Jag vill inte säga någonting, det där var det sämsta jag gjort i mitt liv. Jag är på i upp i alla fall. Nej, men sluta. Jag mutar nu. Vad händer? Sattar av. Ja. Nu börjar jag igen. Salam alaikum. Salam alaikum. Alaikum salam. Rasist. Gå här rota. Vår ljud! Nice jävla reaktionstid, Zebbe. Jag hade ingen den. Jag var för fuck right, White. Bomben ups, bomben ups. Han har 3 HP. Men man är för fan i middag, han är för huvudet igen! Det var en person. Jimmy? Ja. De är 3! Och så ett skott i huvudet! Vitkål. Det passar väl i timeout, va? Fan vad de blev bamboslade alltså. Jimmy. Vågar gå fram där nu?
Jag vet inte, han sitter en korv mid. Ett skott i huvudet, ett skott i huvudet. Bossa igen då, bossa igen, han är där uppe. Vad fan var det där? Han drev och skjuter i bakhuvudet av en rusp. Fan är! Han är taggad, kan du fista mig? Ja. Lägg dig på britta. Jag går fan och lägger mig. Gå ut och plöj dem nu Lasse. Okej. Okay. Nej. Ja. Fortsätt. Tom hörn. Slå. Tackar. Ja, jag såg han. Skottöver. Jag såg honom. Tyst. Dö inte för i fitta. Jag är död. Du lär ju springa nu, fast. Oj. Men det var kul. Passa, kan jag få en AK? Tänk om de skulle patcha bort AK i nästa.